Jag mår bra! Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal! Eh, nu är det så damer och att jag skulle vilja snacka lite med, med er Jag skulle vilja prata lite mer så här man till man, kvinna till kvinna, ni förstår! Nej eh, men skämt åsido så vill jag ta upp det här med att jag lämnar ju bara Allt i stort sett, jag slutade med youtube Eller jag la upp en video där jag sa att jag slutade med youtube Jag lämnade alla diskussioner. jag sa att jag skulle sluta med twitch och allting Och egentligen så Jag tror inte jag berättar riktigt vad som hände eller någonting för någon av er som tittar och Jag känner att jag har lite skyldighet att berätta det för er, eller skyldighet och skyldighet Jag vill berätta för er, för att jag tycker att ni förtjänar att Liksom förstå vad som händer Och jag tror att några av er redan vet det, men för er som inte vet det så tog det slut mellan mig och eh, min flickvän ShipmasterX Som många av er känner till, hon har ju varit med på mina videos och mina streams och allting hur mycket som helst Och.. Eh, det tog väldigt hårt på mig Jag tänker inte gå in på varför och så, för det är ju mellan mig och eh, tant Men.. Eh, nu vet ni i alla fall vad som hänt Och.. Eh, som sagt, det tog ju väldigt hårt på mig och jag var väldigt ledsen, arg och vad man nu kan vara, allt på samma gång Och jag kände bara att jag ville försvinna ifrån allting Så det är därför tog jag beslutet att lämna alla discordserver och lägga upp min sista video Nu i efterhand så ångrar jag det För att syssla med Youtube, Twitch och hålla på och chatta med er i Discord och sånt, det är någonting jag älskar att göra Så att jag kommer ju komma tillbaka, det kommer jag men eh, jag vet inte när För att jag mår ju fortfarande inte bra Det gör jag inte om jag ska vara helt ärlig med Och eh, det kanske tar lite tid Men som sagt jag kommer komma tillbaka, så är det Och eh, jag kommer nog fokusera på att streama på Twitch För det är det jag älskar att göra Alltså livestreams är mycket roligare tycker jag än att lägga upp videos på Youtube Och jag känner att Twitch är en bättre plattform för just streamande just nu Så att vill ni följa med mig på den här resan inför 2020 Så tycker jag att ni kan gå in och följa mig på twitch.tv Twitch krimman heter jag där Eller så har ni en länk där nere i beskrivningen om, om ni vill klicka där och, och följa mig och följa med på resan Men som sagt, gott folk Jag ber om ursäkt för att jag bara drog Att jag lämnade allting Det skulle jag inte ha gjort Det ångrar jag att jag gjorde Men jag kommer komma tillbaka och jag hoppas att det gör någon glad ut i alla fall Och den där jävla moppe-muschen de damer Den måste vi raka kolla det ser För jävligt förjävligt Jag vet, jag vet Men! Med det sagt om det här. Nu tappar vi fokus! Vi tappar fokus! Jag tänker inte ens klippa den här videon så den får bli jättekonstig Men de här Jag vill önska er ett gott nytt år Och eh, jag tycker om er väldigt mycket Jag hoppas att ni är med mig det här året också som ni har varit på andra år För det här året, ja jävlar ska vi kötta sönder! Vi ska nå 10 miljoner subs! Och så ska vi tjäna miljoner! <laughs> har det bra människor! Aj, aj.